Tja, det här är Nikolaj och gissa vad jag spelar. Jag spelar lite mer GTA nu, tänkte jag. Så ja, vi ska gå runt och screw around igen. Så alla gentlemen är ingen gentleman längre, för vi tog... Hur var det man gick in i bilar? Jag har helt glömt hur man gick... F var det man gick in i bilar. Jag har inte spelat det här på datorn på jättelänge, så det här kommer ju gå lite upp i svängen. Ja, hejdå. Ja, den var, han var en allt fin polis. Så som ifall ni kollade förra gången, så såg ni att det gick åt skogen för mig när jag körde uppdrag. Så jag tänker bara köra runt igen som jag gjorde i de första avsnitten. Hoppas det är underhållande också. Så jag har min timer på och jag ska nog köra här en bra stund förhoppningsvis. Typ 40 minuter kanske. Så ja. Polisen, de har ju ingen chans mot min heder och välkommen. Heder och välkommen, jag vet inte. Han är rädd. Wow, wow! Yay! Ain't no party like a Nikolaj party. Nej. Nu ska vi inte vara såna här kaffe. Ska vi döda dem? Ska vi döda dem? Ja. Nej, han dog inte. Han är odödlig. Nej, han dog. Jag vet inte hur han ska ha det. Hej då, polis. Polis, potatisgris. Wow! Du är ju cool. Du är värsta Indiana Jones, polis. Hej! Spring inte mitt i vägen! Är du dum eller? Hej. Oh, what's wrong with these people? Jag håller med, Nico. Oh, kolla där. What? Nej, det var inget längst fram på den. Jag vill ha en sån här lastbil med trailer. Jag vill inte bara ha trailern. Det är inget roligt. Och här är en bensinstation, så jag... Wow! Inte bra. Ja, jag måste gå ut i bilen för att det är... Water everywhere! Så, wow! Det här är läskigt. Aj! Yeah! Kör inte på mig! Idioter. Jag vet inte ens om de kan arrestera mig i havet. Jaha, de går bara upp på havet så de kan skjuta mig helt enkelt. Det är deras plan. Ja, det är fint. Okej, upp med dig, Nico. Nico, upp. Upp nu. Upp. Han är flummo. Flummot, kom igen nu. Bra, spring. Hur var det man sprang? Jag försökte göra som på Minecraft, men det gick inte. Spring då. Hur springer man? R laddar om, ja. Reload. Åh, nu är framkamera. Men springa, det har jag ingen aning om hur man gör. Det kommer ju gå bra, känner jag. Åh! Shift! Shift är springa. Ja, det är bra. Då vet vi det. Shift som är croucher i Minecraft är tvärtom. Vi tar den här bilen, det är ingen där i ändå. Åh, herregud, vi kommer nog dö. Och ifall jag har börjat så tänker jag inte ge mig mer hälsa, så när jag har börjat en runda så ger jag mig inte mer hälsa efteråt. Herregud, och tiden går 4 minuter redan. Wow, där var en chopper, men jag känner dålig. Jag vill ha en riktig sån här typ ninja kiwi, sån här riktig motorcykel, inte sån här. Och kolla, nice. Första skåppansarbil du har då. Är det där hoppet det? Som vi hoppade på förra gången? Jo, det är det. Vi ska hoppa på det igen, har jag bestämt. Denna gången ska vi inte landa. Nej, just det, vi landade aldrig i vattnet va? Vi kommer landa i vattnet för den är så snabb. Just det, det minns jag. Det minns jag, nu minns jag. Allting kommer tillbaka nu. Ja. Ja, ska vi se då. Köra. Hoppa! Ja, det där är coolt att sitta där och så kommer det en sån här bil. Ja, vi kommer nog landa i vattnet nu va? Eller? Nej, det är vi inte. Vi är långt ifrån vattnet. Men det var snyggt. Aj. Så stunt jump completed står det där nu. Asbra. Så, ja du, vad ska jag göra nu? Jag vet inte. Den här rundan tänker jag nog bara köra med bilar, men sedan ska vi nog helikoptra till det, tänkte jag.
in i tunneln som jag trodde var där nere en gång. Det gick ju bra. Boom, boom. Ja, förlåt, men du kan inte bara springa rätt in i min bil. Det funkar inte så. Så om jag spelar den i 40 minuter kommer jag nog dela det till 2 episoder. Tror jag. Kanske 3, jag vet inte. Oj, hund utomhus som skäller, alltså IRL. Ja just det, det var här den där CP-polisen körde på typ bil också. Minnen. Och vi rikar, det här är inte bra. Faktiskt länge sedan jag spelade GTA, så det blir väldigt kul egentligen. Ja. Wow, det där var inte bra. Varför försöker jag alltid Tokyo drifta? Det är ett hopp där. What the fudge? Vi hoppar baklänges. Nej, vi hoppar som en riktigt cool gorilla. Wow! Det gick ju jättebra. Åh, den här bilen är död. Man kan faktiskt bara skriva... in hjälpnummer 911 så funkar alla bilar igen. Eller så funkar bilen du sitter i igen ifall den har stannat. Det är en fun fact jag har kommit på, så ja. Jag undrat varför min mikrofon var så dålig för, men det var för att där det står on off så stod det på off. Så det var bara jag som var så dum. Så oh shit, helikopter där uppe också. Hela arsen. Det var det jag misstänkte. Oh shit. Ett. Nej, jag blev busted. Skit också. Jag brinner och skit. Det gick inte så bra. Ja. Så nu har vi alltså inga vapen. Det är enkelt att ändra på. Just du. Jag måste läsa den här skiten. Oj då, vad gör jag nu? Jag måste nog läsa det här. Nej, tack. Och så jobbet till sheets. Och så health and weapon. Så, och så en... Sån här tänkte jag vi kunde köra med lite, ha lite kul med en sån här. Stor nu när vi kommer in på 8 minuter där snart. Så... Jag har ingen aning om man kör en sån här i... Åh, nice att jag har sånt. Okej. Åh, men gud vilka coola kontroller de har. Åh, det där gillar jag. Det här gillar jag. Wow, det här är ascoolt. Flygplan. Bered dig på att dö. Så. Nice alltså. Jag är inte så bra på att flyga. Och det är där de brukar ha demolition derby när man kör online. What? Tonight let's get some. And live while we're young. Nej Michelle, jag bryr mig inte mycket. Och så ska vi landa här då. Ja, vi landar på den här planen där, tennisplan eller vad det är. Ja, det är det. Och landning. Så F var det. Så han är förstås livrädd, ja. Det var det jag trodde. Så ja, jag ska spela lite tennis här. Ska klättra över den här grejen här. Upp. Springa, hoppa över däcken. Och kolla där. Taggarna, ta dem med handen. Ingen fara. Vad ont det där måste ha gjort. Ingen i, bra.
Kör! Fort! Haha! Bitch! Hej tyskarna! Nähä! Skit i det då! Aaaaaaah! BOOM! Åh, fin. Ah, glassbil! Glassbil! Bra det går, tycker ni poliser eller? Kom igen, börja brinna då! Jag får nog sticka innan min bil börjar brinna. Nej, kom igen! Död. Och att du inte dog igen! Död då! Så ja. Helikoptern. Wow, den här bilen är så snabb! Shit, dör då, dör då! Då är jag då. De bara, du. Och jag bara, ja, det var grymt. Ja. Levande igen! Ska nog ta en bil den här gången. Ja, oh, men kom igen, vad jobbigt som att det ska hända. Såg ni? Jag åkte rätt in där. Ja, jag körde över polis, ännu bättre. Gud. Den körde in där och körde över en polis. Vad jobbigt som för det? Ja, det är fint. Så, let's get in here. Let's döda den där på marken här. Den var inte död nog. Och let's get in here. Så nu ska vi köra! Die, bitches! Så, ja. det är fint. Spring in i den bara. Wow, vad snabb jag är! Hej tyskarna, hej tyskarna. Oh shit. Sorry. What a virgin. Woo! Holy shit. Det där var skrymt. Love it. I approve this message. I'm Rick Strong and I approve this message. Så ja, let's köra upp på väggen. Woo! Men kan man göra det? Okej, jag har precis uppfunnit ett nytt spel här va. Kör upp på väggen så högt du kan. Åh, jag såg precis att mitt huvud sticker ut ur taket. Ser ni det? Precis där. Oh my goodness. Åh, ja. Borde få dem rädda. Hejsan! Ha en bra dag! Åh, den här bilen är inget bra. Jag får dumpa den. Jag tar den bilen som står där uppe istället. Nej, försök inte komma närmare. Ja. Då sticker vi! Bamanan. Det är Suven mot nya äventyr. What? Do a barrel roll. Det där var så jävla grymt. Barrel roll av ingenting. Bara på marken. Det där var så asgrymt alltså. Shit. Bara där.
det här spelet, bara det här spelet har man såna LOL. Åh oh, herregud, såg ni det eller? Åh oh, det var skrivet. I love it. Vi går in hit och tar en sportbil. Det finns en sportbil här inne, hörni. Och jag tänker ta den, för jag orkar inte den här lilla sega bilen. Så ja, let's take the sportbil. Let's döda honom först. Så. Och där är sportbilen tror jag, va? Nej, jo, det var det. Spring in. All right. This is how we do it. Den här bilen är äger. Så. That is how we do it. Den här bilen igen. Ja, turismon. Den körde vi förra gången också. I avsnitt 1. Ända så långt bort. Så ja, det här är avsnitt 6 och 7 då tror jag, va? Det här är fortfarande på avsnitt 6 i så fall. Ifall jag bara ska ha 2 avsnitt, det vill säga. Wow! Ascoolt! Kick, dum-ba-dum, kick, Hutowski. Jag vet inte varför, men jag bara kör. In i huset! Nej gud. Wow! What a virgin! Åh, så roligt. Ja, jag trodde det var en polisbil först. Bara, varför är den svart? Ja, det är fint. Hej! Oops. Åh, det där är ju... alltså, det här spelet idag, alltså. Vad är det här? Döda honom, kör. Åh, gud! Åh, oh, det här är en rolig sittning, känns det som. Åh, gud vad fort det går! Och så måste jag komma ihåg att svänga här också.